We are the champions, my friend. Boom. Boom. Precis så är det. I förra avsnittet blev vi svenska mästare. Nu kan vi flytta fokus ifrån allsvenskan, trots att det är 3 matcher kvar, och se om vi kan ta oss igenom det här Europagruppspelet. Tänkte också att vi skulle börja planera lite grann inför nästa säsong. För som jag sagt, nu är det dags att ta nästa kliv. Jag antar att du redan börjar bli lite trött på snacket om allsvenskt guld, men jag kan inte riktigt släppa det. Vi tog ju guldet i förra avsnittet, trots att det var 3 allsvenska matcher kvar. Och i de här 3 matcherna så har jag på något sätt börjat förbereda både mig och truppen lite grann på nästa säsong. Och det jag har gjort är att jag helt och hållet har utgått ifrån vilka spelare som är fräscha, vilka som är pigga och vilka som ser sugna ut. Alla har fått möjlighet att visa upp sig. Alla har fått minst en match. Kanske inte är helt rättvist med en match för att göra en full bedömning, men vissa spelare har ju bättre koll på än andra. Några hänger lite löst och några har behövt prestera för att få vara kvar. Första matchen mot Halmstad, den blev inte riktigt bra. Ser ni elvan där så är det ju långt ifrån den ordinarie elva vi spelade. Och Oscar Pettersson hade nog sitt livsmatch. Jag tror att de hade 5 skott på mål eller något sånt där och vi hade 4, men de gjorde 4 mål på sina skott. Mohamed Diaby stod för en volleykanon rätt upp i krysset och sen blev han naturligtvis utvisad också. Du kallas ju inte mördaren för inte, så är det ju. Och i nästa match mot Häcken så tog vi revansch. Det var riktigt bra. Det här laget var ju klart starkare om man tittar på pappret. Marcus Berg var väl en av de få spelare som inte spelat så mycket den här säsongen som tog plats i den startelvan. Och vi slog Häcken med 5-2. Det var jäkligt god känsla att få tvåla till dem. Sen avslutade vi med att slå Degerfors borta med 4-1. En spelare har fått göra samtliga 3 matcher och det är André Piconel. Jag har velat se lite vad han går för. Anestis känns stabil. Han borde hålla en säsong till. Men jag ville pröva André Piconel lite grann för att se var han stod. Tyvärr så tycker jag att han inte riktigt har räckt till. Vi ser utvecklingen går ju framåt. 2 stycken stjärnor just nu, men potentiell förmåga 5 stjärnor, så det borde finnas massa utveckling kvar i honom. Han är bara 18 år och det är inte många 18-åringar som har gjort 6 allsvenska matcher. Men lite för många misstag, lite dumma beslut, sett lite osäker ut. Det innebär inte att jag ska göra mig av med honom på något sätt, men jag tror att vi får hänga fast vid Anestis ett tag till. Vi kommer att i nästa avsnitt ta ett mycket tydligare avstamp emot nästa säsong. Men nu är det fullt fokus på de 3 sista matcherna i Europa Conference League-gruppspelet. Feyenoord borta, supertufft, svåraste matchen i hela gruppspelet. Hapoel Beersheba hemma och sen Ritteriai hemma. Och anledningen till att jag fortfarande säger det där så långsamt är att tungan liksom vill slinka över åtminstone ett par av de där ina. Våran grupp toppas av oss 7 poäng så här långt efter 2 stabila segrar och ett lite skakigt kryss mot Feyenoord hemma. Men det är faktiskt Hapoel Beersheba som ligger 2 just nu. Feyenoord har kryssat alla sina 3 matcher, till och med mot Ritteriai. Så att känslan är precis likadan som den var förut, att vi borde kunna knipa en andra plats. Och har vi lite medrull och lite tur och lite studs på våran sida nu så borde vi till och med kunna vinna den här gruppen. Nu är det färdigt med att prova och testa och låta folk visa vad de går för. Nu spelar vi bästa möjliga elva. Och i den här elvan så har faktiskt Macken Berg tagit en plats. Ni ser han utvecklas fortfarande både på tekniska och psykiska attribut, även om de fysiska blir sämre. Jag har tänkt att det här är hans kanske sista säsong som han gör ett avtryck för oss, men jag är inte lika säker längre. Spel utan boll 17, fin speluppfattning, fina passningar. Och om vi nu ska spela med 2 forwardkedjor där en är lite mer djupt liggande, så tänker jag att han mycket väl borde kunna fylla den rollen. I övrigt inga
direkta förändringar. Johannesson tar plats centralt på fältet. Tern får chansen på nytt ute till vänster. Nu åker vi. Oavgjort i hemmamatchen med kanske lite fördel Feyenoord gör att jag tror att det här kommer bli en tuff match. Första chansen till dem, men Onessis räddar. Ny chans på en gång. Kommer de igen? Ja, det ser ut så. Ingen av våra hinner plocka upp den här bollen. Passningen är för dålig. Fortsätter highlighten? Ja, det gör den. Nu då? Är det våran tur att få anfalla? Kanske. Kelly, han ger bort bollen. Slarvigt och lite förhastat känns det som. Nu då? Mansverk räddar upp. Anestis tar bort. Men de kommer igen tänkte jag säga, men det gör de inte. Kelly igenom. Areso! Vilken chip han får till! Jag glömde sätta på kameran. Vilken chip han får till! Riktigt, riktigt snyggt. Nu får ni se mitt ansiktsuttryck också. Så här glad är jag. Strålande passning från Kelly. Åh, vad kylig han är! Chippar den över målvakten. 1-0, det trodde jag inte. Ny chans då. Tern skickar in. Mackan Berg är där. Den dansar på mållinjen. Oh, det där var nära. Närmast det varit ett mål i år tror jag utan att det har blivit mål. Berg skickar in. Feyenoord tar bort. Bra period från oss. Kommer Feyenoord. Sådär får man inte göra Ester West. Det blir såklart gult, men smart. Ester West nu då. Ge bort den. Berg höjs. Linsen är fri. Man får inte till skottet utan vi hinner blockera det. Vad lite tur känner jag. Aiesh, kan vi ställa om? Mackan Berg, han har Arezzo. Arezzo är livsfarlig hela tiden. Vilken spelare han har utvecklats till. Den här gången bryter de. Lite omständigt, men vi får ju ha den i alla fall. Korta varianterna funkar åtminstone lite bättre än de långa på så sätt att vi inte alltid direkt ger bort bollen. Funkar upp bakifrån Sonko Sundberg, Ester Wess, Olsson. Fint passningsspel. Aiesh ute på kanten. Snygga passningar. Johannesson är lite delaktig. Inte sett så mycket av honom i matchen tidigare. Ut till Kalli som ger bort den. Det var en fasansfullt dålig passning. Och ska vi släppa in nu så blir jag ju lite förbannad. Det ska vi. Ja, det är så vidrigt dåligt av Kalli. Vi har byggt upp spelet supersnyggt och han, ursäkta min franska, pissar bort bollen. De ställer om med en rak snabb passning och det är 1-1. Fy skäms. Ny chans för Feyenoord. Hörna. Orkun Köksu. Ingen aning om han uttalar det så. Han verkar ha haft väldigt mycket boll så här långt. Säkert mycket spelare som går genom honom. Vi tar bort. Berg hittar Arezzo. Vi är 2 mot 3. Han hittar in till Aiesh. Som gör vad då? Snurrar och fixar och missar. Klassiskt Aiesh. 1-1 till halvtid i en match som är rätt jämn. Jag tänkte att Feyenoord skulle ha lite högre tryck på oss än vad de har haft. Tycker det här är väldigt jämnt. 1-1 känns jätterättvist. Nu är det bara att pumpa på i andra halvlek. Poäng här och vi är i ett guldläge inför de 2 sista matcherna. Det var lite fart och fläkt i första halvlek, men det här har inte varit i andra. Det här är den första highlighten i 70:e minuten. Snyggt kombinerat från en kort hörna, men Feyenoord har riktigt mycket folk i boxen. Men i nästa läge, då är han där. Kommer du ihåg att jag pratade inför matchen om att jag tror inte att Mackan Berg har bränt allt sitt krut än. Det är Arezzo som får assisten va. Mansverk vänder upp, skickar in ett snyggt inlägg. Arezzo är där om den inte tar på en back och Mackan Berg är kylig. Det är ju det där han gör så vansinnigt bra. Rätt man på rätt plats. Ny chans direkt. Det ser ut att bli Feyenoord den här gången. De har i alla fall bollen. Senesi. Mansverk känns som han är lite på lunch där. Men kanske vi som ställer om här nu då. Berg. Det blir inget av det. Chansen fortsätter. Oh, vad slarvigt. Den här långa bollen måste vi kunna stoppa. Sonko Sundberg reder ut. Anestis skickar också långt. Vi kan också skicka långt. Arezzo, bollen landar hos Tern. Kelly, nu då. Gör inte bara av med den. Det gör han inte. Arezzo, 3-1. Vansinnigt bra spelat. Får jag nog förlåta Kelly. Han har ändå 2 assist och har orsakat 1 mål. Så han är väl liksom 2 mot 1 mot sig själv då. Fin passning. Klassavslut. Arezzo, vilken kung han är. Matchen börjar lida mot sitt slut. Vi passar runt Mackan Berg. Arezzo, fri igen. Alltså vilka mål han gör. Vilka mål han gör och vad nyttig Mackan Berg har varit så här långt i den här matchen.
Men Arezzo, det är snudd på världsklass här. Undrar hur länge vi får behålla honom. Hoppas att han kan vara med oss och klättra uppåt, men risken är att någon kommer och stjäla honom från oss. 2 minuter kvar. Ska Feyenoord kunna komma tillbaka med någon kasse? Tröstmål i så fall. Verkar inte så. Vi forsar fram med folk. Olsson löper hela vägen, men en riktigt snygg räddning av Feyenoord-målvakten gör att det fortfarande står 4-1. Kort variant igen då. Hoff till Berg som skickar in. Feyenoord tar bort och kan möjligtvis kontra. Nej, Alvarez sätter stopp för den kontringen. Och där är det slut. Det här talar sitt tydliga språk, va? 10,0 i betyg till Matías Arezzo efter ett hattrick och en assist. Kan inte bli så mycket bättre. Kan inte klaga på våran effektivitet heller. 6 skott på mål, 4 mål. Bra match, mycket bättre än vad jag trodde. Jag trodde vi skulle få kämpa och kanske kunna gneta till oss en poäng. Nu är det ju mer eller mindre klart här. Och tittar ni på den här tabellen så ser ni att det är faktiskt mer klart än mindre. För vi är på 10 poäng, Feyenoord, de är på 3 poäng, de kan inte komma ikapp oss. Möjligtvis kan de komma ikapp Hapoel Bercheva, men vi har redan nu avancemanget som i en liten ask. Jäklar vad skönt! Så inför matchen mot Hapoel Bercheva gör vi ett par små förändringar. Matchen som kan besegla Feyenoords öde. Poäng för Hapoel Bercheva här och det är i princip kört för Feyenoord redan nu. Och vi vill såklart vinna. Vi får ju pengar för att vinna och det vore jäkligt gött att få gå obesegrad genom gruppen. Ett par små förändringar. Johannesson är sliten och vilar. Hoff kommer in. Och Sonko Sundberg är avstängd och Erlingmark kommer in. I övrigt känns det som att det bara är att köra på. Vet ni vad? Vi har gjort 1-0 efter 30 sekunder. Jag satt tyst, tänkte inte ens att det var någon idé att prata, för det här är första highlighten på matchen. De leder ju ändå aldrig någon vart. Tji fick jag, det här är den gången på 100 när vi faktiskt gör mål på första highlighten. Hygglig start. Vad gör de? Passar runt. Vi står och står och står. Och vi står rätt. Nu då? Passar runt. Nu är det vår tur att passa runt och deras tur att stå. Mackenberg, Arezzo, nu då? Han tar sig förbi, han skjuter och bränner, men han är så snabb och han är så farlig. Vi bygger upp igen i 9:e minuten. Mycket chanser så här långt. Det känns bra, tänkte jag precis säga när vi gav bort bollen. Men vi tar tillbaka den. Erlingmark ner till Anestis. Ut till Aiesh. Ska han trolla nu då? Snygg nedtagningspassning till Mackenberg och vansinnigt nära att vi når fram till Arezzo som får göra 2-0. Svårt att se ett enda försvar någonstans på liksom europeisk mellannivå som har en lugn och skön kväll när Arezzo löper omkring runt om. Tern hittar Mackenberg. Nu då, korta varianten. Tern får bollen. Skjuta! Mansverk. Ingen av mittfältarna som vill skjuta. Hörna. Bergan ger bort den. Men Wendt plockar upp. Wendt har kommit in istället för Kelly som har någon typ utav underbensskada. Tern till Arezzo. Han håller på att samla ihop till ett mål till. Vad kan vi hitta på här? Anestis plockar upp som om det vore ett moget äpple. Skickar upp till Arezzo. Arezzo hittar Berg som har Aiesh med sig. Han gör ju inga mål, säger jag. Och därför bara bangar han in den. Bang, sa det. Brukar låta bang när man bangar in någonting. Men istället för att bara fjutta den rakt på målvakten så skjuter han väl i princip rakt igenom målvakten med lite kraft, va? Pang säger det. Ja, inget snack om. 2-0. Inkast långt upp på offensiv planhalva. Erling Mark plockar upp en förlupen boll. Olsson hittar igenom Aiesh för stolpen. Det blir inkast av det. Hoff. Berg, Tern prickar ribban. Nu vill alla visa upp. Det känns som hela laget vill vara med och leka. Så här presterar man nog när man inte tycker att man har någon press på sig, när det bara är roligt. Som att gå ut på skolgården och lira med sina klasskompisar.
Vi kör ju över dem fullständigt. Och känner jag FM rätt, då kommer andra halvleken bli en... Det blir i alla fall någon typ av highlight här efter 8 minuter räddning efter ett israeliskt skott. Hörna. Som plockas bort. I alla fall tillfälligt. Och klack i klack, nu då. Tycker jag vi vinner den här och ställer om, eller? Är vi överens? Ja, det verkar så. Ny hörna för israelerna. Men Anestis plockar ner. Aiesh har folk med sig framåt. 1, 2, 3, 4 passningsalternativ som känns lovande. Men han väljer att dribbla. Jag tänker inte klaga på honom för det. Jag brukar älska när han dribblar. När han blir av med bollen och Hapoel Beersheva ställer om. Sahar till Farli. Till Agudelo. Inte riktigt namn som den breda allmänheten känner till, känner jag. Goldberg, här kommer de nu. De fyller också på med folk. De har inte givit upp det här, men Anestis är som en vägg i målet. Hörnan tas bort. Aiesh är nästan först på den. Hade kunnat bli en kontring. Inkast för oss 22 minuter kvar och lite till. Hoff plockar upp. Vänt hittar Tern som... Jag vet inte vad det där var. Skott, inlägg, passning. Men vet inte. Men Tsitsiashvili, deras målvakt, han heter faktiskt så. Skickar långt. Men Agudelo missar. Sen händer faktiskt ingenting mer. Till slut blir det den här... Som jag förutspådde i halvtid. Vi är inte riktigt lika våldsamt överlägsna i andra halvlek som vi var i första. Känns som att vi slog av på takten i halvtid och tänkte ja, det är väl klart. Och det hade vi ju helt rätt i. Tre nya poäng och då får vi se om det är så att Feyenoord kunde ta någon hjälp av det här eller inte. Feyenoord lyckades faktiskt slå Riteriai, vilket gör att de kommer att spela en helt avgörande match mot Hapoel Beersheva nu parallellt med att vi spelar en match som känns som att vi borde vinna. Ja, just det, mot Riteriai. Och lite omfördelningar har vi behövt göra. Båda ordinarie ytterbackar har varit otillgängliga, så Bent och Jallow kommer in. Känns inte som någon gigantisk försvagning egentligen. Sonko Sundberg tillbaka och tar platsen från Erling Mark. Och Johannesson är tillbaka och nu petar han Simon Olsson som har varit bedrövlig i de två senaste matcherna. I övrigt, inga förändringar. De fyra längst fram, jag har en känsla av att de löser det här. Och första highlighten är inte våran, det är Riteriai. Och herregud, hur ska jag kunna säga det här fort också? Samtidigt som jag kommenterar, vi får se hur det går. Johannesson, Aiesh, 1-0. Vad har hänt med slarva Aiesh? Vad har hänt med peta bollen på målvakten Aiesh? Han är bortblåst. Nu är skarpa, snabba, härliga Aiesh tillbaka. Och det tackar vi för. Det gör mig glad. Pang säger det bara. Och så är det 1-0 i 11 minuten. Riteriai bollen. Där gick det snabbare att säga. Innebär det att det blir chans för dem? Eller ska vi vinna den här också? Tira! Genom Katalin Tira. Och gör det 1-1. Snyggt av dem. Lite slarvigt försvarsspel på vår sida. Baraskas, Ramanauskas. Jag ska nog inte försöka mig på något av de här namnen snabbt, tror jag. Men där blir det väldigt öppet. Vem är det som går bort sig? Sonko Sundberg som är uppe på mittfältet. Dumt. Och vi når halvtid i en inte riktigt lika sprudlande match som den förra mot Hapoel Beersheva. Vi har ett klart övertag, men har egentligen bara kommit till två bra chanser. En gick i mål och en gick i ribban. Men vi trummar på. Fina pengar om vi vinner och vi kan vara stolta då. Då har vi klarat 5 vinster och en oavgjord på 6 Europa Conference League-matcher. En sak som skiljer den här matchen ifrån tidigare är att vi inte sett så mycket av Mackan Berg och Arezzo än så länge. Men nu får vi se desto mer av Sivert Mansverk som rycker ner målskytten Tira och det blir straff den här gången. Mansverk, åker han ut nu? Kanske? Ja, okej. Så en man kort och straff emot oss. Nu är det uppförsbacke. Anestis räddar
Tirant får tag på bollen igen, skickar in och de bränner. Okej, så fortfarande 1-1, men en gubbe kort. Jag har bytt ut Mackan Berg som ändå inte gjorde någon glad och satt in Erling Mark som nickar bort där. Vi spelar nu en 4-4-1 uppställning. Det där känns offside. Verkar inte vara offside. Jo, då är det. Jag har svårt att komma till riktigt bra chanser nu med en man mindre på plan. Jag har gjort två byten, bytt ut kantspelarna för att se om vi kan få lite mer fart på det här. Valgersson in till höger, vinner bollen. Där kan han ta sig förbi nästa gubbe också. Han försöker, han rycker, han skjuter! Strålande räddning av Witkauskas i Ritarjai-målet. Ytterligare en hörna. Hopp skickar in den här gången. Valgeirsson! Nu gör han mål! På huvudet! Lilla islänningen. 2-1 till oss. De här bytena vi gjorde i 70e minuten. Givit laget lite mer energi. Och jag tror att det är den första långa hörnan på hela säsongen. Där vi faktiskt gör mål. 8 minuter kvar. 8 minuter ifrån att ta den femte segern. 6 matcher i gruppspelet. Försökte shiftera så lyckas inte. Motståndarna trycker upp bollen mot sin målskytt. Men vi vinner bollen. Alvarez då? Han vill inte vara sämre än Valgersson, men det är han tydligen. I alla fall på att göra mål. Det här är nog det sista som händer. Tirá tar sig runt, Sonko Sundberg tar bort. Men inte bättre än att den hamnar hos motståndarna igen. Alvarez slår upp till Arezzo. Lite Uruguay-samarbete där. Valgersson skjuter från långt håll men utanför. Lite hybris. Arezzo, ska han få sista chansen i matchen? Nej, de blockar. Han håller kvar bollen. Nu då, blir fälld. Nu är de lite förbannade, lite sura tror jag. Litauerna. Men inte vi, vi är glada. Det här är sista matchen, sen ska grabbarna iväg på semester så att de är glada. Hopp, Alvarez bränner den. Domaren blåser av nu så vi kan gå och duscha. Domaren blåser av, matchen är slut. 2-1, vi rider ut den här stormen även om Mansverks utvisning och påföljande straff gjorde det lite mer besvärligt för oss. Anestis får en extra banan i omklädningsrummet efteråt för den straffräddningen. Bra jobbat! Och det här gör att den här säsongen bara kan beskrivas på ett enda sätt. Succé! 16 poäng i en inte snortuff grupp, men en okej grupp i Europa Conference League visar att vi liksom har etablerat oss på åtminstone den här nivån i Europa. Feyenoord lyckas vinna sina två sista, kravla sig förbi Hapoel Bercheva, eller ja, kravla och kravla, de vann med 5-0 hemma efter en tidig utvisning från israelerna, så de följer med oss till slutspelet. Och i Allsvenskan var det ju inget snack. Vi vinner Allsvenskan med 10 poäng. Arezzo slutar tvåa i skytteligan efter Selmani. Man tänker så här, ja men det var väl inte fantastiskt. Nja, Arezzo spelade bara 15 matcher från start. Så 17 mål på 15 matcher från start i Allsvenskan, 11 mål på 12 matcher från start i Europa och titta vilken spelare han håller på att förvandlas till. Ruggigt, ruggigt bra, men här har vi ett stort problem. Bayern München, Borussia Dortmund och PSG är ute efter honom och jag börjar liksom känna hur de cirklar runt vårat läger, de sabeltandade tigrarna. Hoppas vi får behålla honom nästa säsong också, men sen tror jag att det blir svårt. Om vi sorterar laget efter startade matcher den här säsongen då, så får ni en bild av hur spelarna har presterat. 6 spelare har spelat 30 matcher eller mer, eller startat 30 matcher eller mer. Vebjørn Hoff, Sivert Mansverk, Mattias Arezzo, Isak Bergman Johannesson, Noah Sonko Sundberg och Alhassan Yusuf. Utav de här så är det 4 stycken som når upp till över 7,0 i snittbetyg. Och en av dem når också upp till över 30 mål. Sorterar vi efter snittbetyg så är det ett par av de här som vi precis har pratat om, men också Thomas Esteves som kom in halvvägs in i säsongen. Höjde kvaliteten på högerbacksplatsen och var viktig för oss. Jakob Johansson har också varit förvånansvärt bra. 12 matcher från start, 8 inhopp, 7 mål och 7,06 i betyg. Ja, det är starkt. Och Brautis, 7,05. 2 mål på 2 matcher. Jag vill säga är riktigt bra, men kanske är lite tidigt att dra några slutsatser av det. Tittar vi på målskyttar så är det Mattias Arezzo följd av Agustin Alvarez och Mackan Berg.
Forwards, tre forwards med mer än 10 mål får man säga är bra. Hossam Aiesh och Simon Thern gör också 10 mål plus var från sina ytterpositioner. När det gäller assist så är Hossam Aiesh i topp där också. 25 poäng på 36 matcher. Han är så viktig, 27 år. Så jag tänker att han håller ytterligare en säsong. Vebjörn Hoff, Isak Bergman Johannesson, Yahya Kalli, 10 assist eller fler. Mycket, mycket bra insatser av dem också, tänker jag. Vi stänger säsongen här. Jag är vansinnigt nöjd. Jag hoppas att du har haft roligt. Om du har någon bra idé hur vi ska ta nästa steg till nästa säsong. Vet, jag har ju pratat om att dominera Sverige och sen Norden och Europa. Skriv i kommentarsfältet. Hjälp mig staka ut vägen nu. Hur gör vi det här bättre? I nästa avsnitt så tar vi avstamp emot den tredje säsongen. Och jag har en känsla av att med hyggligt med pengar på banken så borde det kunna ske en del förändringar i den här spelartruppen också. Tills dess, ha det så bra. Hej då!